Tjena, välkomna till GTA Online. Idag så ska vi köra Rocket Voltic Redneck. Och det här är vad vi måste göra. Custom vehicles. Och prisa gudarna, det funkar. Jättekonstigt, för alltså normalt på GTA races och sånt, när man startar ett race, det är alltid custom vehicles på. Och stänga av rejält alternativ. Men nu tydligen på de här racen så måste man sätta på det. Helt förvirrat. Nu har jag i alla fall löst gåtan varför vi inte har kört med custom vehicles och senaste race-avsnittet. Men nu har jag förklart. Och jag funderar på det här, vi ska få starta uppdraget nu. Jag tror alla här, 10 pers, det är fett nice. I att köra två race i ett avsnitt istället för ett. För när vi kör ett race, det är som är nice med det. Det här är vad jag tänker, vi gör ju morgonvideos. Varje dag så kommer vi på video klockan 6. Så det jag tänker då är att vi tar Vänta. I att varje morgon klockan 6 kommer det upp ett avsnitt. Och de som kollar på antingen typ så här på lunchrasten, typ innan ni går till skolan eller går till hunddagiset, för ni är egentligen en liten border collie som kollar på mina videos och typ trycker på like-knappen för att ni är fett coola. Och då tänker jag liksom att ni har så här, alltså man hinner inte kolla på 3 timmars avsnitt och sen kolla director scene och behind the scenes och director cut på det liksom innan man går till skolan. Så att därför är det typ 6-7 minuter video. Och jäklar vilket coolt race. Därför är det typ videos typ 6-7 minuter långa, så man hinner liksom kolla. Men det verkar typ som folk gillar lite längre videos. Så att då blir ett alternativ att vi har morgonvideos, alltså när vi kör race, och jäklar sorgkaktus, som är typ 15 minuter långa. Och då typ kör vi, gör vi det, löser det sättet på, åh jäklar kaktus, sorry. Då löser vi alltså det på, genom på sättet att vi kör. Oh my god, vad händer där framme? Vad är det här för race? Helt galet. Då löser vi det på sättet att vi kör två race istället för ett set. Ett race, ett avsnitt. Och då kommer min fråga, vad tycker ni om det? Så lämna en kommentar under. En etta eller en tvåa. Okej, det är så simpelt det blir. Skriv en etta. Oh my god, Jokkmokk, här kommer vi. Woho. Nej. Nej. Känner du? Åh jäklar. Jag vet inte vad som hänt med oss, men det ligger illa till. Gasa. Vi ligger på åttonde plats, för första plats. Shit happens, vi kommer komma ikapp. Så att det gäller bara att gasa på. Okej, okay, har vi. Jag vet inte om man vågar boosta de här kanterna. Åh, det är tight. Nej. Snälla. Okej, vi kommer loss. Okej, det där var läskigt. Så det är väl att ni ska i alla fall. Lämna en kommentar under. Men etta eller en tvåa. Etta för ett race. Tvåa för två race. Har vi ett race i avsnitt typ 6-7 minuter. Har vi två race i avsnitt typ 14-15 minuter. Okej. Mellan typ 12-15. Så att droppa en kommentar under vad ni vill ha, okej? Okay? Då är det skitgrymt, för jag behöver ju er hjälp, för jag kan inte. Ja, det är ni som avgör. Oh my god. Gasa. Vi vill upp här, vi vill upp av farten. Vilket jävla race det här var, jag vill aldrig köra igen. Det här är skitläskigt. Det här var riktigt skitläskigt. Det var helt jäkla galet. Det var fett coolt då. Men det här var mitt hjärta på alla sånt här, alltså. Mitt hjärta på alla sånt här. Kom igen raketen. Oh my god. Boost, ja. Åh, det är en wallride utan dess like. Rocket race wallride. Åh, jäklar. Gasa. Okej, vi ligger bra till. Man vill inte tappa greppet. Du vet att de kommer släppa Duke of Death Online. Ja, jag vet, det är så avskrivet. De kommer kosta 650 000 av de som inte är returning players. Och noll spänn för de som är return. Jag längtar att de släpper dem. Okej, vi kör. Gasa på. Pisswasser, ja, det är nice. Okej, vi har klarat ett varv. Då vet vi. Ja, det där var insane. Det där var verkligen insane. Men grejen med de här ett eller två avsnitt racen är att nu kommer jag idag så spela in det här innehållet på flytta. Så jag kommer att få spela in rätt många videos idag. Så att jag kommer inte se att ni kommenterar, se att ni alla bara, men vi vill se två race ett avsnitt. Och alla typ så här, 90% vill det. Då kommer jag själv att lyssna på det, men det kommer inte kunna bli förrän som typ 6-7 avsnitt, ifall du förstår vad jag menar. För jag kommer att spela in massa avsnitt idag. Om typ en timme eller något så ska jag, eller en timme eller två timmar, så kommer jag vara tvungen att dra. Så ska jag dra till spelkontoret och hänga där lite. Måste snacka lite med David, och sen så måste jag typ börja packa saker för flytten. Så att jag kommer att tvungen att spela in typ så mycket jag kan under de 1-2 timmarna. Så jag kommer att spela in massa morgonvideos. Oh my god, crescendo! Oh jäklar, det var läskigt. Gasa, vi behöver mer fart, vi måste komma ikapp 100 kilo här. Jag kan inte svara nu, mina vänner. Jag ser att ni skriver i chatten. Jag kan inte svara. Jag håller på att racea liksom. Det är ett race på gång. Alla bara sitter och skriver, det är ingen som spelar racet eller vad händer? Det är ingen som spelar racet, men då ligger ju fyra. Man bara
Ja, det går. Åh, tappa inte grepp. Men så kommer man få spela in så mycket race och sånt jag kan under en eller två timmar framåt. Så att när de är väl avsnitten är färdiga så kommer jag hunnit läsa alla kommentarer och ladda upp alla avsnitt. Så ja, då kan vi bestämma ifall det ska vara en eller två race ett avsnitt, okej? Okay? Bara så ni fattar. Jag hoppas det är lugnt för er. Men verkligen, droppa en kommentar om ett eller två, hur många race vi vill ha ett avsnitt. Okej, okay, vi ligger tre, vi börjar knata kapp. Kolla, vi kommer ju komma kapp kilen. Ja, ah, nu har vi bussen. Nu är slipstream, nu händer det, nu är slipstreamen. Oh my god, jag vet inte för vi kör om här. Kilen, släpp oss! Kilen, han släpper inte oss! Han släpper inte oss! Kilen, vi kör förbi. Kilen förbi. Vi är förbi kilen. Gasa. Åh, det är mållinjen! Kilen, du skulle bara våga! Åh, kilen! Kilen, du skulle bara våga! Kilen, det är inte av! Jag kommer inte glömma bort det här! Nej! Från 2 till 4! Kilen! Jäklar! What the fisk alltså? Vi låg tvåa! Vi hade kunnat... Nej, det är jobb... Åh, jäklar! Vad är för Isak flyger? Det där såg fett coolt ut. Vi hade haft det. Ja. Sorry, ville ha andra platsen. Menar du det när du knuffar ut oss eller Pola? Jag tror vi förstod det. Ja. Nej, ingen kommentar. Men i alla fall, en kommentar jag vill ha är en ett eller två. Så får ni droppa en kommentar om ni känner. Och när ni ändå håller på så lämna en like för Mr. Bertil. Så sitt fästa GTA. Alla.